det ju allvarligt om det finns brott som inte blir utredda. Nu ser vi ju att polisen satsar på utredningsverksamheten. Men du, Anders Peklev, du struntar ju i den mest omfattande brottsligheten. De största brottslingarna är ju Ingmar Skogö, Gunnar Malm och Lena Eriksson som sprider salt på våra vägar. Det finns ingen mer omfattande brottslighet än vägsaltning. Det ska du lära dig.